Rödbetsmix det här och 15 spenat. Oj, hej! Välkomna till Sundhult! Jag håller på att fixa med planeringen för odlingssäsongen här nu 2021. Och där vi använder vår fina karta. Vänta lite så ska ni få se. Jag håller på med planeringen inför odlingssäsongen 2021 här. Vi har låtit göra en PVC-karta för våra odlingar som vi har satt upp på vårt kylrum som har plåtsidor. Och det utnyttjar vi här så att vi kan sätta upp saker med magneter på den här. Odlingsbäddarna är då skalenligt uppritade som de ser ut. Vi har lite olika områden för att följa en växtföljd. Vi har ett A-område, B, C och så har vi D här borta. Och varje område är sedan indelat i fyra delar och det här gör vi för att kunna följa en växtföljd igenom när vi odlar. Så här har vi första kvarteret, andra kvarteret, tredje, fjärde eller A10-området, A20, A30, A40 och sen är det våra 10 meters bäddar med 75 cm bredd som vi har i varje här då. Så att första bädden i A10-området kallar vi A11 och så är det A12, A13, A14, A15, A16. Och sedan har Hanna varit duktig och gjort en planering för året. Vi har ett numbers-dokument där hon har lagt in vad vi behöver för utsäde, för olika utsäde och hur mycket vi behöver av varje. Vi har tabeller på växtdata, hur mycket frö det går åt för de olika växterna och så vidare här. Och så har vi en flik för olika kvarter. Så här har vi A1 och C1-delen. Och då är det så att när man fyller i här vad man ska odla för någonting så får vi upp ett diagram på när saker ska sås, vilken vecka och när det ska planteras ut i bäddarna och sedan när det kan skördas här. Så får vi upp det i en sån här graf automatiskt. Och det är ju det som är så fantastiskt. När all data är ifylld så räknar den automatiskt ut de här grejerna åt oss som finns här borta i tabellerna. När det ska planteras och när det är beräknad skörd och lite ungefär hur många planter vi får. Så allting sånt är automatiserat i det här numbers-dokumentet. Så det är riktigt smidigt och bra gjort av Hanna som har automatiserat. Och vi har ju de här tabellerna här också vilket betyder att eftersom vi kan ha numbers i telefonen så kan vi ha med oss det ute när vi är vid odlingsbäddarna också och se det direkt där. Eller sitta vid datorn och göra planeringen och allting eftersom det är digitalt på det här sättet så kan vi hela tiden jobba och ha det uppdaterat. Och sen när man är skitig med fingrarna och man håller på och planterar ut eller så då kan man gå till den här tavlan och titta så är det lätt att flytta och så. Och det jag gör just nu det är att jag placerar ut här så att när vi faktiskt är här vid bäddarna och så att vi kan se vad som ska göras. Och det vi har gjort då det är att vi har använt oss av en sån här magnettejp som vi har köpt. Som det finns olika varianter att köpa med olika bredder och så och med den skalan vi har så är det de här passar för en 12 mm sån här magnettejp som vi har som fäster här på då. På den här tejpen så har vi då använt en Dymo-apparat för att som skriver ut på såna här remser och så tejpar vi fast det på för att få det som vi kan sätta upp här på tavlan. Vi har givetvis varje gröda för sig så vi hade här till exempel så har vi en. Ska vi se om vi kan få lite fokus. Så det står rödbeta, rödbetsmix. Och det såg jag i den här tabellen då att det skulle det vara på A14. Sedan så är det en liten gul markering över. 17. Det betyder att vi ska förså det i brätten vecka 17.
Och sedan så har vi då här ovanför. Och det är vecka 21. Och då kan vi sätta nu var detta den rödbetsmixen som var jämte där. För vi har två stycken som ska sås på i brätten vid olika tillfällen. För att sedan planteras ut vid olika tillfällen. Och så lägger vi upp sådana på varenda bädd här. Och så kan vi flytta omkring dem. Och sen när vi har skördat så är det bara att byta ut de här magnetremserna då. Eller om det blir justeringar allt eftersom. Så blir det lätt att hålla koll på vad vi ska göra och hur vi ska odla under den här säsongen. Så det arbetet jag gör just nu, det är att leta upp rätt sak som ska sitta här då på rätt plats där. A16 ska vara spenat. Spenat sätter vi upp den där. Och den ska sås 14, den sitter redan uppe där. Och så tittar vi här, plantering 17, då ska vi hitta en 17 där också. 17, så där. Då är den klar. Ja, ni ska inte behöva se det här. Men jag jobbar på under tiden. Och så till nästa video så säger jag hej hej från Sundhult.